Hej på er, jag hoppas allt är bra med er. Idag så tänkte jag göra en first impression video på den här mascaran som kommer ifrån ett spanskt märke, Flormar, tror jag man uttalar det. Men det är i alla fall en mascara som har en roterande borste, så jag tänkte vi sätter väl igång. Och jag har en liten sån här spegel här så jag kan se hur det blir, för jag är jättedålig på att applicera utan spegel. Ja, vi kör väl igång. Då finns det alltså en liten knapp. Och ja. Och den snurrar. Så vi sätter väl igång helt enkelt. Ja, det känns jätteläskigt. Men det gör väldigt mycket färg faktiskt. Men det typ kittlas lite grann. Det är en jättefin längd. Den gav jättemycket längd faktiskt. Jag tänkte jag zoomar in så får ni se lite bättre. Nu blir det jättenära, men så här ser det ut i alla fall. Jag blev jättenöjd, jag blev faktiskt chockad. Den gav mina fransar jättemycket längd. Och de blev svarta. Så här ser det ut på andra ögat. Så jag är jättenöjd. Men vi tar på det andra ögat med. Så här ser det ut nu när jag har gjort på båda ögonen. Jag tycker det ser jättebra ut. Liksom de gav jättemycket längd. Eller de, den gav faktiskt jättemycket längd. Men jag tänkte jag testar och lägger på ett lager till så får vi se hur det blir. Och så här ser det ut nu när jag har två lager på. Jag är jätteförvånad. Den var verkligen superbra. Jag får verkligen längd på mina fransar, vilket jag tycker är jättefint. Men nu så tänkte jag testa hur det är att applicera den här på nedre fransarna. Jag tror det här kommer kännas lite obehagligt. Men vi testar väl, och då trycker vi två gånger så att den går åt andra hållet. Åh gud, den här kittlades skitmycket. Det är lite svårare att få tag i de här fransarna. Det gav inte så jättemycket färg. Jag vet inte om ni ser något. Det gav inte så jättemycket. Lite bara. Men vi testar på andra ögat så får vi se. Jag tyckte det blev bra på mina övre fransar. Så det skulle jag kunna tänka mig att använda den till. Och ha en annan mascara till nedre fransarna. Men så här ser det ut. Jag hoppas ni tyckte om den här videon, då får ni gärna ge den en tumme upp och glöm inte att kommentera och prenumerera för att inte missa några videos. Så ses snart igen. Hejdå!